Hej och välkomna. En gigantisk samhällsomvandling håller på att ske i norra Sverige. Företag expanderar och etableras och mängder av arbetstillfällen växer fram. Det är en stor möjlighet förstås, men också en del utmaningar. Och det ska vi prata om nu. Välkommen hit, Peter Larsson. Tack. Du är utsedd av regeringen att samordna denna gigantiska transformation. Kan du berätta, vad gör du konkret? Möten. Att få ihop människor. Att det inte uppstår missuppfattningar. Att ta fram kanske nya typer av beslut. Ja. Vilka typer av människor och organisationer träffar du? Alla möjliga. Det är företagen självklart, det är kommunerna, det är regionerna, det är länsstyrelser, det är myndigheter. Men också intresseorganisationer som man kanske tycker inledningsvis ligger lite perifert. Men som är viktiga i att få den här omvandlingen så framgångsrik som möjligt. Det handlar inte bara om stål och batterier, det handlar om en total omställning. Och en stor arbetsyta, eller på att säga, Norrbotten och Västerbotten. Hur många möten har du haft hittills? 500 digitala möten. Du är proffs på det här. Du, uppgiften är att koordinera detta, men om du skulle ge oss en liten mer visionär bild, vad skulle du vilja åstadkomma? Alltså på ett högst personligt plan, det är ju klimatomställning. Jag har varit med 50 år i frågan och äntligen händer det. Lite för sent tycker många, men det är bättre att det händer nu. Och där kommer då företagen här i norra Sverige att vara ledande i det. Kommer att visa världen att det går att göra saker på ett klimatsmart sätt i framtiden. Det är det ena. Det andra är också att nu är chansen att förändra den demografiska strukturen i norra Sverige. Som ju har varit lite på ett sluttande plan, blivit allt äldre, folk har flyttat därifrån och så vidare. Nu kan vi få en expansion och då en positiv expansion som inte bara föryngring i sig utan också att nya verksamheter uppstår. Det kommer inte bara vara batterier och stål utan det är också andra som kommer att dras till de här områdena. För det finns ju några siffror som jag vet att du brukar prata om för att förstå, man ska förstå magnituden. Både på investeringar och antal jobb. Kan du ge oss en bild? Alltså företag när man sammanställer det handlar om 1 000 miljarder som ska investeras. Det är jättestort. Det är verkligen stort. Men den effekt som du får på enskilda människor är ju att det är 15-20 000 nya, direkt nya jobb i de nya verksamheterna eller de som expanderar. Men sen kommer ju alla andra också som tycker det är spännande att vara där. Och där brukar jag räkna med 15-20 000 till. Och så kommer de kommunala jobben. Så det kommer vara lika viktigt att vara lärare som att vara ingenjör. Eller förskollärare som operatör. Så att det är en total volym som kommer att växa. Och ser vi också då att man tar med sig barnen eller farmor och farfar. Räkna med att Norrbotten och Västerbotten växer med 100 000 de kommande 15 åren. Det kommer vara en heta regionen i Sverige. Absolut. Alltså norr är det nya syd. Mm. Vad är då utmaningen med detta skulle du säga? Ja, det är att övervinna ett antal olika trösklar som ofta är mentala. Sen finns det faktiska trösklar naturligtvis, men vi kan inte komma ifrån avstånd och sådana saker. Men det är att hitta verkligen de kvaliteter som finns och som man idag försöker marknadsföra på lite olika sätt. Men om vi tittar på mig själv som bor i södra Sverige men som ändå har varit väldigt mycket norrut, det är komma över de här barriärerna. Så att vi kommer att klara att bygga nya elkablar och vi kommer att klara av ny energi och massa sådana olika saker. Men den svåraste utmaningen det är att förmå människor så att nej men jag vill faktiskt bosätta mig permanent på en ny ort. Och då gäller det tror jag att lyfta fram de rätta kvaliteter. För det är enormt med olika typer av kvaliteter. Det kan vara bostadskvaliteter, naturkvaliteter och andra typer av saker. Och att det då också finns ett välkomnande klimat på de här platserna. Det vet jag att det finns en grundförutsättning. Men att man verkligen säger så här, wow, här är vår chans. Nu stiger vi fram, föreningslivet gör sitt, kommunerna gör sitt. Så att den mobiliseringen visar att man faktiskt är välkomnande. Var skulle du säga att ni befinner er just nu? Lite förvirring, lite nybyggaranda och liksom så att lite kaos. Och det vet man att när man ska ordna en fest eller något sånt här så är det alltid kaos. Men det blir alltid en fest på något sätt av någon outgrundlig anledning. Och det är inte så konstigt så att mitt jobb är också lite grann att skapa ordning i detta. Men också lugna ner. Så här, men den där frågan får lösa på det sättet. Eller den saken kommer säkert att falla ut lite längre fram. Och det kan jag göra i och med att jag har erfarenhet från alla dessa olika nivåer och verksamhetsfält.
För jag förstår logiken i hur man fattar beslut eller vad som händer i styrelserum. Eller nu är det här ett väldigt långsiktigt projekt, om man ens kan kalla för det, med en långsiktig omställning. Men om vi tittar lite framåt i tiden, säg 5 år, var befinner man sig då skulle du säga? Ja, lite mer stabilitet, alltså då har byggandet ordentligt kommit igång. Och byggföretagen har förstått att det här är ett hett område, här måste vi vara med. Och då har rälsen börjat läggas ut för Norrbotniabanan, Malmbanan byggs om. Det har hänt mycket i de enskilda kommunerna från Skellefteå, Luleå, Boden, Gällivare, Kiruna. Nya stålverksamheten fungerar, man exporterar batterier från Skellefteå och så vidare. Så att då är det mer, vad ska man säga, att fortsätta förvandlingen. Men man har lämnat den här väldigt prematura fasen bakom sig. Det största kaoset kanske har släppt. Ja. Tack så länge Peter, du kommer tillbaka lite senare. Ja, utvecklingen i norra Sverige är på många sätt unik. Det behövs mängder av människor och mängder av olika kompetenser. Och frågan är, hur ska man då lyckas rekrytera alla som behövs? En som jobbar med det här är Marcus och han jobbar med det på ett väldigt konkret sätt. Det här är ju roligt då. Här kan du söka, det är också nytt, du kan söka jobb som familj. Eller du kan söka jobb med din bästa kompis. Här är appen som ska göra det lättare för de som vill etablera sig i norra Sverige. Det är en del i projektet T25 som är ett samarbete mellan Luleå Tekniska Universitet och industrierna. Ambitionen är att alla som går tekniska eller ingenjörsutbildningar, tekniska utbildningar på universitetet ska ha sommarjobb. Och det kommer ju vara bland de första med i världen att kunna garantera. Och vi behöver alla. Målet är att på 5 år öka antalet anställda med 25 000 och det är bara inom industrin. Men på det stora hela räknar man med att Norr- och Västerbottens befolkning kommer öka med 100 000 personer. Ja, men herregud, klart vi kommer fixa det här. Det är ju all rationell. Om man är rationell på den här problemställningen med anledning av det vi har erbjuda, det är klart vi kommer fixa det här. Men det är inte så att det här är en enkel uppgift. Att öka en population från 500 till 600 under där man inte har växt sedan kriget. Man kan titta runt om i världen, det är inte så jättemånga som faktiskt har lyckats med den här typen av saker. Men jag menar, vi började ta upp malm på 1500-1600-talet. Hur svårt kan det vara? Det är klart vi kommer att ordna det här. Välkommen hit, Marita Lundgren, chef för Arbetsförmedlingen Södra Norrbotten. Tack. Ja, hur svårt kan det vara, säger Marcus, men det kanske är en utmaning att hitta bara 25 000 talanger för industrin. Ja, det är en liten utmaning, det är det. Både att hitta rätt kompetens vid rätt tillfälle och i rätt mängd. Sen har vi en demografisk utmaning också i våra två norra län. Vi har haft lite utflyttning från länen. Vi har en lite åldrande befolkning också. Så det innebär ju att vi behöver inflyttning från resten av Sverige och från övriga världen. Och vad gör då ni på Arbetsförmedlingen rent konkret? Ja, kortfattat så gör vi 2 saker. Framförallt det att informera om jobbmöjligheterna och de krav som ställs. Det gör vi på olika sätt. Sen så gör vi riktade insatser tillsammans med företag och branscher för att skapa den här arbetskraften som behövs. Utbildningar till exempel. Och vad kan det vara för typ av utbildningar? Snabbspår tycker jag är ett bra exempel. Där vänder sig den utbildningen till utrikesfödda nya svenskar som kommer till landet med en utbildning i bagaget men som behöver en liten insats för att komma in på arbetsmarknaden. Och det här är redan igång, eller hur? Mm, det är det. Vi har ett snabbspår som vi bedriver tillsammans med Northvolt, batterifabriken i Skellefteå. Och det handlar om drift- och underhållsingenjörer. Och sen så startar vi upp i dagarna faktiskt 2 snabbspår direkt kopplade till satsningarna i norr. Och där är det energibranschen vi har ett samarbete med. Så där är det elingenjörer och det är energiingenjörer. Och hur många individer ungefär handlar det här om? Ja, det rör sig om ungefär 100 personer i de här satsningarna som jag nämner. Och vi gör det ju tillsammans då med Luleå Tekniska Universitet.
det kommer bli många utbildningar framåt. Det kan man tänka sig. Behövas. Och det är inte bara de här industrin som Peter var inne på. Det är så många andra typer av jobb. Mm. Vilka tänker du framförallt på? Ja, det kommer att behövas många som jobbar med det mesta. En väldigt bredd. Ungefär som Peter beskrev alldeles nyligt. Och vad skulle du säga kommer krävas av er och kanske samhället i stort för att klara det här? Det kommer att krävas ett väldigt stort samarbete mellan alla aktörer och det kommer också krävas en stor uthållighet. För det här har just startat upp och kommer att hålla på. Den här utvecklingen är ju under en lång tidsperiod. Så samarbete och uthållighet. Mm. Ser du någon risk då att det här kompetens som ni vill rekrytera eller som ni nu utbildar till i Norrbotten och Västerbotten, det kanske behövs någon annanstans i Sverige? Så blir det någon slags huggsexa här om kompetensen? Det är faktiskt en väldigt viktig fråga. Den brukar komma. Mm. Det som utmärker arbetskraftsbehoven i Norrbotten och Västerbotten, det är ju satsningen på grön teknikutveckling och på klimatomställning. Och det finns inte i övriga Sverige på samma sätt. Så det här är ju en nationell fråga som vi behöver hjälpas åt kring. Och behöver ni också hjälpas åt kanske inom myndigheten att man ser just det här som en fråga för hela Sverige? Ja, det är en analys vi har gjort att det här är inte en regional eller lokal fråga. Det här är en nationell fråga. Hur känns det att jobba inom Arbetsförmedlingen när man kanske oftare jobbar med nedläggningar och rationaliseringar? Mm. Nu är det total expansion. Hur känns det? Det känns som en härlig utmaning. Ser du också någon skillnad i samhällena det verkar redan idag? Det gör jag. Det är ju en optimism och det är ju en kraftsamling. Alla vill vara med och bidra och ta ansvar. Och sen så ser jag också en väldigt stor stolthet över Norrbotten och Västerbotten som kanske inte har varit uttalad tidigare. Och jag tror att det beror på de som redan har flyttat in. De beskriver för oss vilka värden de ser. Det här med ett lägre livstempo, nära till naturen och så vidare. Mm. Det har vi varit lite hemmablinda. Så att nu är det en mycket tydligare stolthet över länen. Ibland får man ju bilden att vi svenskar kanske inte är så rörliga jämfört med andra länder. Att vi inte riktigt vill flytta där det finns jobbmöjligheter. Hur sann skulle du säga att den där bilden är? Jag tror inte den är riktigt sann. Det finns ju nygjorda undersökningar som visar att man är beredd att flytta dit de här satsningarna nu görs. Och det finns ju exempel på det. Vi har Skellefteå kommun som ett gott exempel. De har ju inflyttning från hela världen nu. Så jag tänker att det kan vara olika saker som kan locka. Det kan vara att man vill bidra till klimatfrågorna på riktigt. Mm. Det kan vara att man vill använda sin kompetens och utvecklas yrkesmässigt. Det kan också vara att man attraheras av livet i norr med alla de värden som finns som jag nämnde nyss. Så jag tror att vi är rörliga med rätt förutsättningar. Det tror jag. Stanna kvar. Vi ska strax fortsätta prata. Ja, att locka många människor till Norrbotten och Västerbotten, det blir förstås en viktig uppgift framåt. Och hur ska man då få människor att nappa? Ja, en som gjorde den här resan för länge sedan är Gunilla som flyttade från söder till norr. Och hon är nu något av en ambassadör för att få fler att följa efter. Ja, när jag flyttade hit, jag kände ju inte en enda människa, utan jag visste inte ens en gång vem som jag skulle plugga med. Och det var ju, kasta sig lite ut i det okända. När Gunilla var 20 år flyttade hon från Ystad till Luleå för att plugga. Klasskompisarna flyttade söderut efter studierna. Men Gunilla fick ett jobberbjudande och valde att stanna kvar. Stor omställning tror jag också var det som var så långt ifrån familjen. Men sen samtidigt Luleå har ju, eller här, det finns ju alltså bra förbindelser. Så att jag har ju aldrig liksom känt som att det tar en evighet att åka hem till familj eller sådär. Utan det är ju, men jag tror det är liksom att åka ifrån kompisar och det som är tryggt och känt och det man vet. Det är liksom en bas i livet och så. Nu har det gått 30 år sedan flytten. Och Gunilla ångrar inte sitt beslut. Jag hade ju aldrig liksom en bild på 90-talet. Hade jag nog inte tänkt att jag skulle bo här så himla länge. Men jag har ju trivts jättebra genom åren och verkligen rotat mig här nu. Ja, en av ambassadörerna för att bo i Norrbotten och Västerbotten. Peter, välkommen tillbaka. Vad tror du, kommer det bli lätt eller svårt att rekrytera arbetskraft? Om man utgår ifrån att det är svårt, då blir det svårt. Men utgår man ifrån att människor vill vara med, och speciellt nu klimatomställningen, jättemånga vill vara med. Och utgår vi också ifrån att alla de kvaliteter som finns i norra Sverige, att man tydliggör dem på ett bra sätt,
då tror jag det kommer bli ganska lätt. Mm. Det kommer vara lite trögt i portgången, men när det väl lossnar och vi får fler Gunillor fast från 2020-talet, då tror jag det blir ganska lätt. Mm. Vad tänker du, Marita? Ser du något orosmoln för att ni ska tillsammans gå i land med den här stora omställningen? Vad skulle det kunna vara? Ja, jag tänker att det handlar ju också om att ta tillvara den arbetskraft som redan finns i regionen. Och där gäller det att vi blir bättre på att berätta om vikten av att hänga med i utvecklingen. Det här som man så fint kallar det livslånga lärandet. Får man med fler, då kommer det fler till arbetskraften också. Och då genererar det utveckling. Så det känner jag är jätteviktigt. Vad tänker du generellt, Peter? Vad finns det för orosmoln eller vad som kan vara lite käppar i hjulet? Ja, det finns ju alltid mycket som kan stöka till det, men då måste man komma över det. Och det tror jag nog att vi faktiskt redan har gjort. Men det kan vara legala hinder av något slag. Men då kan man säga att ja, men nu är vi i en ny situation. Och då tror jag det finns en beredskap idag i hela beslutsmaskineriet att säga så att wow, det här var skapat för tidigare epoker. Nu kanske vi behöver göra nya förändringar. Och då kan man säga att inte bara jag är hjälpt av pandemin när det gäller digitala möten och sådana saker, utan vårt medvetande ser annorlunda ut idag. Att faktiskt platsen har betydelse, individen har betydelse. Det är inte bara någonting diffust som händer, utan pandemin har skakat om oss alla, och det tror jag kommer att hjälpa den här omställningsprocessen i Norrbotten och Västerbotten också. Jag tänkte vi skulle sluta med en slags framtidsvision. Det behöver inte vara en utopi, utan det är kanske fullkomligt genomförbart. Vad skulle du säga, vad hoppas du på, Marita? Vi sitter här om 30 år. Lätt åldrade. Vad har uppnåtts? Ja, men då har vi ju lyckats med den här inflyttningen och att tillvarata den kompetens som fanns och som finns. Men jag ser framför mig moderna, attraktiva och internationella företag med hög utvecklingstakt, men att vi också har lyckats behålla det här lägre livstempot som så många frågar efter. Och min vision är ju också att vi har en väldigt hög delaktighet i utvecklingen av samhället, både i klimatfrågan men även i hur man vill leva. För vi har ju inget exakt facit på hur det kommer att se ut i Gällivare eller hur det kommer att se ut i Skellefteå. Och då talar ju det för att man har möjlighet att påverka. Så det är min vision. Mm. Hur ser din vision ut, Peter? Ja, lite liknande. Jag tycker det som du säger, Marita, om livstempot när man ändå gör de spännande sakerna. Det är en enorm attraktionsfaktor. Mm. Sen tror jag att man kommer att ha byggt väldigt spännande livsmiljöer. Helt utifrån de förutsättningarna som finns. Alltså att man tar tillvara Kirunas unikitet. Eller Skellefteås unikitet, men bygger in de här olika sakerna. Jag ska imorgon prata om bostadsutveckling gemensamt i alla de här olika städerna. Så att, nej, jag tror att gestaltningsmässigt har vi en spännande miljö, men också socialt hoppas jag väldigt mycket på att man inkluderar, att det inte är spänningar och sådana saker, utan att det blir så stort och så mycket nu att det också omvandlar på ett positivt sätt. Spännande resa framför er och framför alla som bor i Norrbotten och Västerbotten. Stort tack för att ni kom hit idag. Mm. Och med det sätter vi punkt och kommer följa utvecklingen i Norrbotten och Västerbotten förstås framöver. Hej!